Ebba här. Idag så är det dags för ett litet vlogginlägg. Kul! Och jag har typ två saker på agendan. Det är ju så här, det har blivit vår. Ja, det snöar ute nu. Men det har blivit vårtermin i alla fall. Och det är faktiskt jättedags att planera inför årsmötesvåren! Wow, applåder på det. Det är dags att planera in datumet. För ju tidigare ni har årsmöte, desto bättre överlämning kommer ni kunna ha. Ni kommer också kunna liksom se till att det här elevkurshuset som ni börjat bygga högre och högre det senaste året kommer bygga ännu högre nästa år. Och det finns inget bättre än att se ens efterträdare leverera. Trust me, I know. Det var punkt nummer ett. Så boka in era årsmöten ASAP. Det var bra. Jajamän. Punkt nummer två. Dos. Two. Oj, det blir fyra. Så nummer två, det är att boka in styrelseutbildning. När ni har årsmötet klart, ni har tid, ni har datum, ni har plats, ni har kallat till er, ni har grejat handlingar, valt er, ni har fixat sitt jobb, skrivit en verksamhetsplan, kanske någon proposition eller motionssvar om ni ska göra det. Då kanske det är ännu bättre att faktiskt vara lite före sin tid. Boka in redan nu en styrelseutbildning med mig med den nya styrelsen. Så att vi kan bara köra igång direkt. Bara köra liksom. Det är väl helt enkelt boka in en styrelseutbildning så fort som möjligt. Ni kan göra det innan årsmötet. Vi kan också göra det direkt efter. Men jag kommer tjata om styrelseutbildning. Och ja, när jag tjatar så ger jag mig inte. Lyssna på Veba. Jag är väldigt snäll, jag lovar. Men boka in styrelseutbildning innan om ni känner att det är rimligt. Ska vi ta nummer tre? Vi tar en nummer tre också. Nummer tre, det är faktiskt också att så här, när ni har kommit så pass långt, när ni har haft er fantastiska årsmöte, när ni har haft er grymma styrelseutbildning med mig, förhoppningsvis haft roligt och lärorikt på samma gång, då ska kåren bara liksom rise to the sky. Då kör vi igång med aktiviteter. Och jag tänker att under vår styrelseutbildning kommer jag ta med mig ett sånt här elevkorsår som jag gjorde förra året. Och då kommer vi tillsammans planera in lite så aktiviteter som vi kan göra i vår men kanske också i höst. Och projektplanera för dem. Det var mina punkter för idag. Nu ska jag dra. Trevlig helg! Adios amigos!